Öppningsreglaget för motorhuven finns på vänstra sidan av instrumentbrädans nedre del. Med tändningen av och motorn är kall samt motorhuven öppen kan vätskekontroll ske av kylarvätska, spolarvätska, motorolja och bromsvätska. Batteriet kräver inget underhåll. Ytterligare ett reglage, som även det finns på den undre vänstra sidan av instrumentbrädan, öppnar tankluckan.